You ready? Oh, de är lösa här bak. Nej. Men då, så ja. Tack någonstans. Ja, jag sticker in. Hallå, grannar. Tjena. Det är rätt fett. Man kan komma in om du behöver det, Martin, sen. Mm, jag ser bara skjuter igenom här. Hoppas jag träffar dem också. Och nu kommer jag in. Ah, nej, nu hänger jag. Oh, jag trodde du skulle hängas. Det är därför det håller på att läggas någonstans. Läggar du? Inte nu, det kan två sådana som det som vill lägga spelet hängs. De håller inte i så länge. Vadå? Så kan du hitta något mer i den dörren där, Kalle, där uppe? Så? Så här, ett spöke, lite anarker. Ja. Massa gött. Någon som harklar sig gött det örat då. Mm, det var fint. Jag har tydligen hög volym på den här datorn här. Vad säger det, Go-Go-Grotter som har kommit? Ja, ja, inte ens det. Hallå! Har du sänkt volymen nu, grabbe? Nej, det har jag inte. Nej, det lät mycket högre in. Eller lät... Nej, lägre. Ja, det var lågt inne. Det skulle vara inte då. Det blev inga många pilsen här, va? Två. Två burkar. Det är en och en halv. Han drack ut det ur. Nej, vad ser jag med? Just det, okay. Vi kämpar vad är det för ljus? Channeling ska jag ta. Ja, det lär lika bra. Jag gör det, jag kan köta som fan då. Så vi får mer packa fort. Vart bor du, grabbar? Jag bor på Clarion Hotel, precis vid vattnet där. Mm, det ligger bra där, det. Ligger riktigt bra. Se vad jag hämtar, jag kan hämta lite trash här. Det är bra. Bara bränna förbi skit. Ses jag det som kommer ryggen. Stick du, Johan, så kan jag såga det. Yes. Se vad du hittade han. Jag hänger med Johan. Ja, gör det. Ja, jag kan köra lite rear guard här. Oj. Nu är jag fast här. Ett hack här borta sen. Står här i hörnet. Mm. Över babysitter här. Ja, nu. Ja, vi bränner dem istället. Så jag är på packet här nu. Hältning, arcane, reflectors. Helvete. Men de står bara. Ja, är det tror jag. Så bra, kan jag. Gå inte i buffen nu. Jag får många, många träffar på sig när han står sen. Jesus. Jag har nog lite väggen här, 57.
Ja, det är inte alls lika bra rift. Nej, det är sant. Han tror du märkbart ner, känns det. Där det kommit. Förra riften så hade vi ju satt denna nivån, det tror jag. Det var mer potential. Ja, ja, Europas bästa trepapper då, säger du. Tycker jag verkligen att vi kan säga. Nej, det är en teammate som bär mig, tror jag. Borde inte ge upp heller än, riktigt. Dummedags, profet. Jag blev bara så ledsen när det inte hände något med hoppet bara. Jag har inte läst vad det är på packet. Electrified eller Arcane. Frozen Pulse och Arcane. Jag tror Frozen Pulse är det inte. Nej, det var en Pulse här. Det var konstigt. Var fan kom den ifrån? Mm. Jo, det är Frozen Pulse. Det står bara på main-gubben när det är kämpat faktiskt. Så du kan ha kollat på någon minion. Ja, jag råkade kolla på minion. Jaha, mm. Ja. Jag vet inte. Jag tänkte, vad fan? Kom det, Emil. Vad du som har på en städ. Ja, bara i mitt huvud också. Det lurer sig, du är rädd för mig själv. Jag måste se om jag kan hitta någonting. Jag tar med mig lite trash. Med lite trash. Det borde jag kunna komma ner lite snabbt. Nästa watch. Det verkar ta sig syn. Mina gubbar är ju ändå där. Du står längre fram, Martin. Ja, tack. Det kan vara lugnt när den gula är kvar bara. Svänger de inte av mortar. Arcane är inte heller så kul kanske i och för sig. Nej, det är den gula. Och reflekt. Så ja, det är rätt många grejer som är vidriga. Reflekt är ingen del chansar på. Där funkar inte ens den här mätan. Som de kallar för det. Vi klämde igen. Jävla dålig rift där måste jag säga. Måste jag säga så dör jag. Upp runt hörnet utan troll på mig. Shieldpilarna ska jag ta den. Nej. Då väntar jag. Jag ser om det kommer ett pack där uppe istället. Ja, det är ett blått pack här uppe. Jag skickar det. Jag tar det. Jag tar det. Jag är här uppe nu. Ja, jag får stå här i hörnet här ute. Shielding slut. Yes. Har han tål? Ja, ska jag göra det. Han är 50 buffen till Martin där. Nej. Ja, de är snart. Så. Powerpilarna. Bra. Jag går lite längre fram eller? Mm, gör det. Jag kan ta någon trash där. Hitta inget här nere. Gör vi med pilarna? Ja, jag kan kolla här en gång. Här har vi pack. Ta det där, så nu är vi klara av mobsen. Jag tar det.
Ja, här är hinder. Ja. Stavsängen. Nice. Paul är på med stund, Johan, sen. Yes, kommer strax. Mm. Bra. Vi ska vara ute i god tid. Ja, försök lägga en till våra vänner. Mm. Nu slår jag handen nästan till igen mina pexlet, som vi sa. Jag har aldrig så. Det kommer ganska mycket. Det är riktigt, jag tar dem nu. I mitten, va? Ja, ja. Gimme svärd på. Ta dem här, vad man kan. Ja, eller åtta skulder. Så blir det något. Ja. Nej, jag missade på skrivetåk. Ingen fall. Jag kommer. Du ser på hans bar. Han har lite tjockare bara. Han som är riktigt. Vad sa du att han har? Han har lite större bar. Alltså hans hoppybar istället. Ja. Gött hans. Bra. Riktigt bra.